Kära svärmor, så är relationen mellan Silvia och Sofia, egentligen. Kära svärmor, eller? Så här ser relationerna mellan prinsessan Sofia och drottning Silvia, kronprinsessan Victoria och Eva Östling samt prinsessan Madeleine och Eva Wonnie Lut, egentligen. Relationen till en svärmor kan vara minst sagt komplicerad, det är ett faktum som de flesta skriver under på. Meningsskiljaktigheter om allt från barnuppfostran till städning kan tära och orsaka gnissel. Så hur ser det egentligen ut runt vårt kungahus? Relationen mellan Sofia och Silvia. Prinsessan Sofia och svärmor drottning Silvia uppgavs först ha fått en tuff start. När förhållandet blev officiellt 2010 spekulerades det i att kungaparet hade svårt att acceptera Sofia som Carl Philips flickvän. Men bara ett år senare såg man till att ta död på ryktena när prinsparet och kungaparet syntes tillsammans ombord kungens motorbåt Polaris på franska rivieran där de umgicks under lättsamma former. Sedan dess har relationen mellan Silvia och Sofia, som ju brukar liknas vid en kopia av drottningen i samma ålder, bara fördjupats. Sofia och Carl Philip umgås en hel del med kungen och drottningen, även utanför det offentliga. De reser ofta tillsammans och så sent som i påskassemestrade de i kungens, i sammanhanget, enkla fjällstuga i Storlien utan att varken Victorias eller Madeleines familjer syntes till. Bland annat gick då Sofia och Silvia tillsammans till den lilla salongen på Högfjällshotellet för att frisera sig. Silvia och Sofias gemensamma intressen. Drottning Silvia och prinsessan Sofia är inte bara lika varandra utseendemässigt, de brinner även för samma typ av frågor. Drottningen grundade ju stiftelsen Childhood, som arbetar för barns rätt till en trygg barndom, redan 1999 medan prinsessan Sofia 2010 var med och grundade stiftelsen Projekt Playground, som arbetar för att stärka barn och ungdomar i Sverige och Sydafrika. Genom åren de båda välgörenhetsorganisationerna också samarbetat med varandra. Där har hon gjort ett väldigt fint arbete, har drottningen sagt till Aftonbladet om prinsessans arbete med projekt Playground. Silvias ord om Sofia. Sedan Sofia kom in i kungafamiljen har Silvia flera gånger öst beröm över sin kära svärdotter. Hon är väldigt trevlig, väldigt omtyckt och är en väldigt söt person. Har drottningen sagt till Aftonbladet. Under pandemin hyllade också drottning Silvia prinsessan Sofias insatser på Sofiahemmet. Många gör redan något extra. Människor syr skyddskläder, delar ut mat och lämnar ut matpåsar. Vår egen svärdotter Sofia har gått en kort grundutbildning på Sofiahemmet och avlastar nu personalen där. Naturligtvis inte som sjuksköterska men hon hjälper hemskt gärna till, sa Silvia till Aftonbladet då. Relationen mellan Victoria och Eva Östling. Även kronprinsessan Victoria står mycket nära sin svärmor, Eva Östling. Eva och svärfar Ulle Westling har haft en tajt relation med Victoria ända sedan Daniel Westling tog med henne hem till det röda kedjehuset i Ockelbo. Där har svärföräldrarna kunnat erbjuda ett slags fristad för kronprinsessan. I Ockelbo kan hon och Daniel glömma alla kungliga plikter för ett tag.
Man gör inte så stort väsen om man skulle råka möta dem på torget eller något sådant. Man beter sig som att de är vilka vanliga människor som helst, har Yngve Gunnarsson från Ockelbo hembygdsförening sagt till Svensk Damtidning. Det man kan känna sig stolt över är att inte bli mer rabalder utan att de faktiskt kan åka hit och hälsa på hans föräldrar och få vara lite grann som vanliga människor. Det är något vi kan vara stolta över, så länge vi kan hålla den relationen. Eva Westlings band till Victoria. Eva Westling har också gjort allt för att skydda sin svärdotter. Hon och Olle har aldrig gjort någon regelrätt intervju och när paret väl hamnar i sammanhang där de förväntas uttala sig säger de i princip aldrig något om kronprinsessparet. Men när kronprinsessan Victoria fyllde 40 år 2017 kunde Eva Westling inte låta bli att hylla svärdottern och visa hur nära de står varandra. Hon är en underbar svärdotter, jättemysig, sa Eva då till Gävle Dagblad.